Då, ja, det är Henrik Jakobsson som gör bästa starten på ytterkanten då. Rickard Svensson, sen är det Alice Vassar och slår dem i räcket då. Jakobsson ställer sig på tvären, eller så Svensson får problem med framdäcket. Sedan Gert-Ove Svensson står på tvären, även han Simon Norman fastnar där bakom. Och den enda förnuftiga människan i detta hitet var Alice Vass. Och det är ju typiskt att hon ska vara kvinna då, eftersom hon var förnuftig. Vi hänger ut en röd.